Vi ska som sagt få lyssna nu på nästa talare som ju just är överläkare inom neurologi på Karolinska universitetssjukhuset Stockholm och lektor inom neurologi. Och nu ska vi höra mer om jakten på biomarkörer för ALS. Mycket varmt välkommen Caroline Ingre. Tack. Ja, det var en otroligt gripande och fantastisk berättelse att få höra. Och det är ju kanske inte så svårt för er att förstå då varför det är svårt för mig att sluta jobba. Eftersom vi har mycket kvar att göra inom ALS-forskningen. Och jag ska försöka ta er liksom från vad är ALS till vad är vi idag och vad vill vi komma. Men jag måste prata så här lika fort som han gjorde första för att hinna med alla mina slides. Men man kan säga så här att mycket av det som vi fick höra i första föreläsningen här, det är precis tvärtom i ALS, det är vilket gör det lite lurigt här. För nu vet inte ni sen när ni kommer gå ut här till fikat vilka råd ni ska lyssna på för att undvika olika typer av sjukdomar. Men ALS är en nervsjukdom, en neurodegenerativ sjukdom, precis som Alzheimer då är. Men den drabbar nervcellerna som sitter både i hjärnan och i ryggmärgen. Och för att de nervcellerna dör, så dör också nervtrådar som leder ut till musklerna och musklerna blir svaga. Och man dör för att man inte längre kan andas, för att musklerna kring andningsvägarna också blir svaga. Men man får massor av olika typer av symptom. Man får det här som vi pratade om där vid första samtalet här, att man får demens med personlighetsförändring. Alla får inte, men man kan få. När musklerna blir svaga får man svårt att tala, man får svårt att svälja. Man blir tilltagande förlamad, det händer, och armar och fötter och ben. Man kan få svårt att hålla upp huvudet, svårt att andas. Och tyvärr är det så fortfarande att majoriteten av personerna med ALS, de lever ungefär bara i 3-4 år. Vi ser nu, det har vi inte vetat, när jag började forska på det här, då trodde man att det här är bara en muskel eller nerv- och muskelsjukdom. Men vi vet nu att det inte är sant, utan att många av patienterna också upplever den här kognitiva påverkan. Alltså att man kan få personlighetsförändring och till och med minnesproblem, men det är väl lite mer ovanligt. Och vi brukar säga att det är som att det är två sjukdomar nu som börjar mötas. Så att man kan ha bara ALS eller bara frontallobsdemens, eller så kan man ha massa olika varianter däremellan. Och det gör att det är svårare att diagnostisera. Det är också så att det finns massor av olika typer av ALS. Det kan börja på olika ställen i kroppen. Det sprider sig sen till resten av delarna av kroppen. Men det kan se olika ut. Och för att det ser så här olika ut, och här har jag försökt, och här är en jättebra sammanställning av olika typer av ALS då, som kan drabba handen och sprida sig till handen, drabba foten och sprida sig upp, eller drabba talet och så vidare. Så är det jättesvårt att diagnostisera ALS. Och patienterna som kommer med sjukdomssymptomen kommer oftast till vårdcentralen. Och vårdcentralsläkaren träffar oftast kanske bara en eller två patienter hela sitt liv med ALS. Och då ska man ha alla de här olika varianterna i huvudet. Så att det tar ett år i snitt fortfarande för varje patient i Sverige från första symptomet att komma till oss på specialistklinikerna. Och så lever man då i 2-3, kanske om man har tur 4 år då. Och sen finns det ju andra som kan leva betydligt längre. Så att nu pratar jag om den generella personen. Så betyder det att vi får träffa patienterna liksom när det redan har gått ett år. Och det finns mycket av symptomen som redan har utvecklats. Och det finns mycket oro och inte hjälp för patienten och familjen. Alltså det är alldeles för långt det här ett års tid. Och den typiska patienten då, det är en man i 65-69 års åldern. Som egentligen inte har någon i familjen som har haft sjukdomen tidigare. Det är bara upp till 20% som har haft det i familjen. Och de andra 80% vet vi fortfarande inte egentligen varför man får det. Det är ungefär 4 per 100 000 per år som insjuknar. Så att det betyder att det är ungefär 400 personer i Sverige. Så att det är inte så få som man hade hoppats på att det skulle vara faktiskt. Och vi har ungefär i Stockholm där jag jobbar då på Karolinska, så har vi ungefär 100 nya patienter per år. Och det betyder att vi tror att det är ungefär 1000 patienter som lever med sjukdomen i Sverige.
Och vad är orsaken då? Det vet vi inte egentligen. Vi tror att det är så att precis som man beskrev i början, att man behöver flera olika negativa händelser som påverkar nervcellen för att den till slut ska börja dö. Och det är både stress och det är de här äggviteämnena som samlas och det är inflammation. Och tillsammans då leder de till att den här första nervcellen dör och sen sprids det genom nervsystemet. Och vad finns det för riskfaktorer då? Det här blir märkligt. Ja, dels så är det ju ärftligheten, att man kan ha i familjen. Då går de här kopplingarna till den här första nervcellsdöden mycket snabbare. Så att då sjunker åldern lite och man kan drabbas vid ung ålder eller tidigare än 65 år. Och så är det lite vanligare hos män, lite vanligare då när man blir äldre. Eftersom vi är neurologer och läkare, jag är läkare här, så säger vi alltid att rökning är en riskfaktor, men det är det även här. Men här kommer det märkliga, att vid hög fysisk aktivitet så har man en ökad risk. Vid lågt BMI har man en ökad risk. Och det som är skyddande faktorer då istället, det är att man är lite överviktig, har lite högt BMI, lite bukfetma, höga kolesterolvärden, att man dricker alkohol eller kaffe. Så här är det lättare att jobba på de här skyddande riskfaktorerna då. Så det är väl lite så här att lagom är bäst helt enkelt. Att vi får hitta en balans liksom i tillvaron. Och vi har sett då, vi pratar lite mer gener inom ALS då. Därför att vi har sett att det kan vara så att även om man inte har haft det känt i familjen tidigare, så kan det fortfarande vara så att man bär på en gen. Och det här är väldigt viktigt, därför jag ska prata om det sen när det gäller behandlingar. För vad finns det för behandlingar då? Det finns egentligen inte så mycket behandlingar. Under hela den tiden jag har forskat på sjukdomen så har det bara funnits en behandling. Den här som heter Riluzol. Den är godkänd både i Nordamerika och i Europa. Och den kom 1993. Den ökar överlevnaden med ett par månader. Och det är den behandlingen vi har haft. Och det har forskats otroligt mycket på behandlingar och ALS. Men förstås inte tillräckligt som vi hörde i början. Därför att det går ju trender i vad som är intressant att titta på. Det har varit infektionssjukdomar och hjärt-kärlsjukdomar. Men nu har neurologin kommit här på slutet och det ser vi. Mer donationer, mer riktade anslag, fler personer som håller på med neurologisk forskning och fler läkemedelsbolag som blir intresserade. Så under det här senaste året nu då, bara det senaste året, så har två läkemedel godkänts då. Ett som heter Albriosa och ett som heter Qalsody. Och sen där, Endavarone är kanske inte riktigt lika intressant. Men plötsligt så finns det två läkemedel som visar att det går långsammare att utveckla den här svagheten än vad det har gjort tidigare. Och just nu så håller vi testa dem i Europa för att de ska kunna komma hit tillbaka och eller att de ska kunna komma svenska och europeiska patienter till gang. Men det som är intressant då, det är att ett läkemedel som jag inte har skrivit upp här, men som håller på att revolutionera faktiskt ALS-forskningen nu, det är att man kan identifiera de här äggviteämnena som vi pratade om i början, som är orsakade av en specifik mutation. En som drabbar några procent av alla personer, inte mer, men några procent. Då kan man helt enkelt blocka det äggviteämnet nu. Och eftersom äggviteämnet felväckar sig och bygger upp sig in i de här nervcellerna och förstör nervcellerna, så när man blockar äggviteämnet, då förstörs inte nervcellerna längre. Och den här mutationen, den drabbar oftast unga patienter, barn eller unga vuxna. Och vad som har hänt nu, vad vi har kunnat se under det senaste året, det här är helt nytt. Det är att om man sprutar in det här läkemedlet och som blockar mutationen och som blockar proteinet, alltså äggviteämnet, då avstannar sjukdomen. Om man ger det här läkemedlet in i ryggmärgskanalen, där ryggvätskekanalen, en gång i månaden. Och då ser vi att nedbrytningen av muskelkraften går fram till då, plötsligt så stannar den av och sen fortsätter den så här. Och sen har vi nu precis börjat se att muskelkraften tilltar igen. Och det är det första läkemedlet någonsin. Och det andra läkemedlet är på väg nu. Så det här är liksom, det händer just nu inom vår värld då. Tack vare att det har blivit en sån här ökat intresse för neurologiska sjukdomar och för att läkemedelsbolagen har gått in och satsat då
i den här sjukdomen. Så det är fantastiskt. Det är verkligen en fantastisk händelse. Men det finns mycket behov i ALS. Man försöker bibehålla livskvaliteten som ni pratade om. Det ser vi också är jättepositivt för utvecklingen av sjukdomen. God livskvalitet, god socialt nät gör också att man kan hindra den här spridningen av nervcellsdöd genom kroppen. Det blir en hög belastning på familjen och en hög belastning på patienter. Det kostar mycket för familjen. Vi behöver tillsammans med patienterna förstå vad som är viktigt för patienterna så att vi fokuserar forskningen på rätt sätt eller på rätt saker. Vi måste orientera oss i patientens mål och målbilder medan vi tar fram läkemedel för patienterna. Och det som vi jobbar väldigt mycket med och det är att samarbeta mellan kliniken, alltså vården och forskningen och skapa de här läkemedelsprövningarna, då, kliniska prövningar. Det är fler personer som insjuknar i ALS nu, även i Sverige. Det ökar varje år. Betyder tyvärr, men också positivt, att vi har många intresserade patienter av mer läkemedelsstudier. Och för att neurologi nu är mer intressant så finns det också ett ökat antal ALS-studier i världen. Det här tycker jag är en fantastisk bild. Därför att det här är antalet läkemedelsprövningar på ALS i världen. Ser ni här vad det håller på att hända? Det här är en fantastisk utveckling. Och det är enbart genom en sån här utveckling som vi kommer nå någon typ av framgång. Därför att en studie visar inget resultat. Två studier visar inget resultat. Men 100 studier. Till slut börjar vi hitta resultaten. Och det är det vi ser nu under det här senaste året. Vi hade en dröm. Jag har hållit på med forskning under lång tid. Och vi har otroligt hög närvaro av patienter i vår forskning. Och jag hade en dröm att kunna ge någonting tillbaka till patienterna. Så jag ska faktiskt göra så här för att jag tycker att den ska komma först. Ni ser hur mycket bild jag har. Jag fick en fråga av en av mina patienter. Om vi samlade in 100 000, vad skulle du göra med pengarna? Om vi samlade in 1 000 000, vad skulle du göra med pengarna? Och då sa jag det att då ska jag börja med läkemedelsstudier, med behandlingsstudier och ge någonting, ge hoppet tillbaka till mina patienter som är delaktiga i min forskning och bidrar med massa information. Och då gjorde vi det. Vi startade med, jag fick det här bidraget på 1 000 000 som var insamlat då av min patient, familj och förstås företag och vänner och så, men via den här min patient. Då kunde vi starta en klinisk prövningsenhet dedikerad till ALS. Vi började 2018. Det här är förra året. Fantastiskt. Vi hade en studie 2018. Vi hade 12 studier under förra året. Bara dedikerat till ALS. Och för att hedra den här patientens önskemål så inkluderar vi patienter över hela Sverige. Så att det inte ska spela någon roll var man bor. Vi har bildat ett europeiskt samarbete. De 48 bästa forskningscentra i Europa samarbetar för att med ett enda mål och det är att hitta en behandling som fungerar på ALS. Så hela Europa håller på att komma tillsammans. Och vi försöker att förena, vi har bildat den här organisationen där vi försöker att förena vårdpersonal in i forskningen och forskningspersonal in i vården. Så att när man kommer till ett sjukhus så ska det vara självklart att forskningen är aktiv och att man upptas i forskning och att man inte behöver leta efter den själv. Och vi jobbar väldigt patientcentrerat på Karolinska. Jag har alltid först och främst varit läkare, även om jag måste kanske omdefiniera mig för jag forskar så mycket. Men det betyder att patientens behov och patientens mål är viktigast för mig i min forskning. Så jag fick höra frågor om varför ingen är intresserad av att höra om mitt liv och mina personliga erfarenheter. Och det kanske är så att mina livshändelser har påverkat mig så att jag har fått den här sjukdomen. Har jag missat någonting? Var hittar jag den här informationen om läkemedel? Det finns en stor oro över att man inte liksom letar tillräckligt hos patienterna. Så därför så jobbar vi väldigt mycket med bland annat det jag är här att göra idag. Prata om sjukdomen. Prata om vad vi gör. Engagera er så att vi gör det här tillsammans. Vi jobbar med att öka kvaliteten på vården över hela Sverige. Försöka registrera vården, utvärdera vården. Vi vill att alla patienter ska få vara delaktiga i forskning därför att patienterna vill vara delaktiga i forskning. Mina patienter, även om de dör, de säger att jag förstår att det här kanske inte gagnar mig.
men det kommer gagna de som kommer efter mig. Det var din himla berättelse som påverkar mig. Vi samlar otroligt mycket information från våra patienter. För att mina patienter berättade för mig att de ville att jag skulle ta reda på hur deras liv hade sett ut. Och vad deras unika uttryck kunde ge dem för unik sjukdom. Och vårt mål är att försöka hitta rätt behandling till rätt patient. Inte bara en behandling, utan att den patienten med det som den patienten har med sig. Hur kan det bidra till den patientens sjukdom och de här skillnaderna i sjukdomsuttryck. Och sen hittar vi en behandling just för den patienten. Så här ser det ut nu för den här varje patient som kommer till oss. De är med i så otroligt många olika delar av vår forskning. De bidrar med blod, med ryggvätskeprov, med magnetkamerabilder, med information om deras demens eller inte demens, om deras familjer, om deras vaccinationer, tränings, hur de har tränat, hur de har ätit, hur de har levt och så vidare. Och allting använder vi till att bygga mönster för att förstå vilken behandling de ska ha. Och nu är det så att vi har massor med behandlingar i Sverige på gång. Men det finns inga behandlingar i resten av Norden. Så nu är det istället inte schysst mot patienterna som bor i Norge eller patienterna som bor på Island. Och vad vi gör nu då, det är att vi accepterar även andra nordiska patienter då in i vår forskning för att försöka öka den här jämställdheten för patienterna även Norden. Och vi försöker integrera då vården och forskningen med patienten och patientens erfarenhet för att optimera både vården och forskningsresultaten. Och i framtiden så tänker jag att det viktigaste är att rätt behandling åt rätt patient. Och vårt mål och mitt mål har alltid varit att vi ska inte behöva komma till en läkare i Sverige och känna att tänk om jag hade bott i USA, då hade jag fått den absolut bästa vården. Eller finns det inte någon annanstans som skulle kunna ge mig de bästa förutsättningarna? Utan vårt mål eller mitt mål har alltid varit att det är vi som skapar det. Och nu är vi där. I Sverige så är vi så duktiga på ALS nu att det är vi inte kan skicka patienterna vidare för bättre behandling, utan vi tar behandlingarna till oss. Men vi behöver fler medarbetare förstås och fler engagerade personer, precis som du, för att väcka medvetenheten, för att patienterna ska kunna komma till oss i tid och för att vi ska ha fler patienter att jobba med och pröva de här medicinerna på. Så det är framtiden. Det är mer engagemang. Och här kan man läsa om vårt arbete om man är intresserad. Men det mest fantastiska just nu det är att vi har blivit erbjudna att i Stockholm vara värdar för den största ALS-konferensen som finns då i världen. Och den kommer vi att vara värdar för i Stockholm. Och det betyder att vi kommer få visa i Stockholm vad vi gör för hela världen när det gäller ALS-forskning. Och svenska forskare kommer att få presentera sina resultat för hela världen. Och jag ska också säga att Hjärnfonden kommer att vara delaktig förstås i den här konferensen. Men jag ska också säga att jag hade aldrig kunnat göra min forskning överhuvudtaget om det inte var för Hjärnfonden. För Hjärnfonden har givit mig specifika bidrag för att kunna fortsätta mitt forskningsarbete samtidigt som jag jobbar som läkare. Så för mig ligger Hjärnfonden väldigt starkt, väldigt nära hjärtat eftersom det inte hade funnits någon möjlighet för mig att få vara så här aktiv utan de här speciella pengarna. Så tack så mycket. Och tack så mycket. Tack, Caroline. Det går ju inte att ta miste på ditt engagemang och att du är så patientnära. Hur kommer det sig att du valde det här området från början? Men jag var alltid intresserad av hjärnan. Vi har ju sån liten beef liksom med hjärtläkarna där, vad som är det viktigaste organet. Men jag var alltid intresserad av hjärnan. Jag fascinerades av att man inte visste så mycket. Det fanns väldigt mycket kvar att upptäcka. Tyckte jag var fascinerande från när jag var väldigt ung faktiskt. Men sen träffade jag en ALS-patient väldigt tidigt i min utbildning och blev väldigt liksom, emotionellt drabbad av den här personen som var
väldigt frisk och samtidigt då döende i den här obotliga sjukdomen. Och eftersom personerna är friska i övrigt, de andra organen i kroppen är ju liksom friska, så tänkte jag att det där måste man kunna stoppa, och kan man det, då borde man ju kunna leva vidare med ett bra liv, eftersom liksom kroppen i övrigt är frisk. Det är bara det där nervsystemet som ska behöva behandlas och stoppas, och det har liksom drivit mig sedan dess. Det är ju gåtfullt alltså det här, men hur länge har den här diagnosen funnits? Alltså, egentligen så beskrevs den faktiskt första gången i mitten av 1800-talet. Så den har funnits under lång tid. Men den har varit lurig att förstå. Och jag tror att det har väl tagit lång tid att förstå att patienterna ser så olika ut. Vi fick ju höra där av Stephen Hawking. Så det är ju så att vissa patienter, de har en väldigt snabb utveckling och spridning av sjukdomssymptomen. Vissa, de lever de här 3-5 åren, men sen vissa, de lever liksom på hur länge som helst. Och man kan ha det i olika delar av kroppen, och det kan vara olika nervceller som är drabbade. Och all den här olikheterna, det har man tidigare bortsett från. Och så har man behandlat alla patienter precis likadant, och så har man sagt att det är bara en sjukdom. Och där gjorde man nog ett misstag. När man utvärderade behandlingarna så var allting negativt, men det var det nog inte egentligen. Det var bara att man inte såg nyanserna. Så att sedan några år tillbaka, då jobbar vi väldigt mycket med att titta på de här olikheterna istället. Och dela in patienterna annorlunda beroende på vad man har för olikheter. Och sen behandlar vi dem och tittar på just deras uttryck. Och det är då vi har börjat se de här framstegen faktiskt. Att man behandlar några procent, men man behandlar dem. Och sen behandlar man några procent till, och sen behandlar man några procent till. Och så till slut så har man en större grupp patienter som man lyckas behandla. Just det. Men du, alltså, har det ökat? Det har ökat. Det har ökat. Och det kan man inte förklara. Det kan man egentligen inte förklara. Vi har tittat, det ökar olika i världen, men ökar väldigt mycket i norrut i Europa. Då. Så vi har tittat på hela landet, och då kan vi se att det fortsätter öka. Och det har ökat egentligen med 2% ungefär sedan 20 år tillbaka i tiden. Så ökar det lite varje år. Men det verkar inte som att det är en specifik åldersgrupp som ökar, utan att det är snarare bara mängden patienter. Och det har inte att göra med att vi är bättre på att diagnostisera, utan att det verkar vara en riktig ökning. Men du tittar ju på massor med olika faktorer nu. Jag är bara nyfiken på miljöfaktorer. Ja, det tittar vi på också. Jag tänker så här att det är den här gamla liknelsen med den här radion, du vet. Om man sitter framför en radio som är sönderdelad, och så hittar man en mutter, kan man aldrig förklara hur radion funkar. Så vi tänker att om vi tittar på patienten från liksom väldigt många håll och kanter, både röntgenbilder och gener och miljö och patientberättelser och liksom allting, och försöker hitta hela den här radiostrukturen, så kanske vi förstår hur de påverkar varandra. Men vi tittar mycket på miljön, och där kan vi ju se då de här riskfaktorerna med, som det ser ut, med ökad ansträngning då, eller idrott till exempel, eller fetter och sådär. Då har vi kunnat se. Vi försöker att bilda mönster. Vi intervjuar alla våra patienter och alla deras syskon och alla deras anhöriga för att bilda liksom mönster med vad är det som står ut hos dem som inte drabbar deras syskon då, till exempel. Jag tänker också med så övriga miljön, alltså föroreningar och liksom förändringar i vårt omvärld. Egentligen har vi inte kunnat se så mycket när det gäller föroreningar eller metaller eller så. Man har tittat på pesticider eller liksom. Det var några fotbollsspelare i Italien som insjuknade, och då tänkte man att det var konstgödslet liksom i gräset och sådär. Så man har försökt att titta på många olika ämnen, men man har aldrig kunnat hitta någon samband. För jag tänkte just på det. Vi hade faktiskt några, liksom flera stycken på SVT just som insjuknade, och då tänkte jag att det måste finnas mycket myter om varför. Då var det att det kunde vara strålning från studion, ni vet att vi pratade om. Finns det mycket myter kring det här? Nej, men man har gjort ganska stora såna här studier där man har tittat på allt material som finns publicerat, och man har inte kunnat hitta något belägg egentligen för det. Så än så länge så vet vi inte riktigt hur mönstret ser ut. Och det är ju viktigt av två anledningar. Jag brukar säga att jag har två uppdrag. Ett är ju för de patienterna som jag har nu, och ett är ju för de patienterna som kommer. Mm. Alltså det här preventiva. Att vad kan vi säga för de som är familjer som har risk att insjukna, eller de som kommer sen. Vi vill ju kunna förebygga också. Hur ska vi kunna guida? Så det finns ju mycket kvar att göra. Som sagt, det låter ju fantastiskt att du är så otroligt nära dina patienter, och att de är nära dig, att ni har sånt samarbete. Och det förstås, det kanske inte är en sak, men finns det någonting du tycker är när du frågar dem vad det är de behöver i den här
otroligt svåra situationen när de flesta vet att det inte kommer gå bra. Ja, men det är ju precis som vi fick höra, det är väldigt, väldigt starka personer som drabbas. Man har till och med funderat och tittat på personligheten och försökt att se om det är så att det finns en viss personlighet som insjuknar. För de som insjuknar i ALS är oftast väldigt trevliga, väldigt glada, väldigt starka, otroligt generösa personer som oftast tänker mycket på andra. Trots sin sjukdom, och det ser jag i min forskning, att vi har ju jättehög delaktighet i forskningen trots att man då samtidigt bryts ner och ja. Så är de väldigt givmilda både av sig själv och sina erfarenheter och sin familj och sin tid. Men det som jag tycker är det viktiga, det är väl att den här informationen om vad som pågår faktiskt når patienter och familjer, så att det här hoppet finns. Så det jobbar vi väldigt mycket med, att det som vi gör ska synas, att det kommer fler behandlingar, att vi är delaktiga eller att vi liksom deltar internationellt, att vi tar tillvara på alla patienter som insjukna bidrar med information som ger oss någonting, att allting bevaras och forskas på för att komma fram, att vi gör det tillsammans. Det tycker jag är väldigt viktigt. Så att inte patienten känner sig lämnad. Och så ser det ju inte riktigt ut i hela landet, tyvärr. Vi är ju väldigt stort engagemang kring universitet och sjukhus som är väldigt aktiva. Så att det som jag skulle önska mig, det är väl egentligen att det finns någon slags patientkoordinator eller någonting sånt som kan hjälpa patienterna på vägen och liksom lotsa patienterna. Det finns ganska mycket att ta hand om, både sig själv, då den här personen som är insjuknat, allting som händer i familjen, alla vårdkontakter, och sen också liksom behöva försöka navigera i forskningen. Ja, förstås. Bra medskick. Du, det här provet som man önskar sig, att bara kunna ta ett prov och se, hur långt bort ligger det? Nej, men vi hittar mycket nytt, måste jag säga. Det publiceras mycket nytt. Det är en otrolig aktivitet. Och nu har vi ju gått ihop i hela Europa, så att vi har stora centra, 10 olika professorer som jobbar tillsammans med alla patienter man har. Så tittar vi då i både blod- och ryggmärgsvätska för att hitta olika signaler. Och det blir större material, lättare att hitta. Jag tycker att vi är på god väg nu att förstå de här olikheterna. Och att kunna se då hur en patients sjukdom ser ut. Och då vi börjar närma oss faktiskt att hitta det här provet. Vi är inte där än, men vi är på god väg. Fantastiskt. Vilket arbete du gör. Stort tack. Det var otroligt spännande att lyssna på dig. Tack.